Skipper, the bat bam boom. Det är fredag den 21 augusti. Vad tycker du om det där introt, by the way? Jag har ett annat på lager. Men annars kan det där vara en bra början. Jag tycker att det är så jävla kul. Jag vet inte varför det är så roligt. Men alltså, när jag och min pojkvän är i samma rum och jag bara skipper, the bat bam boom. Klockan är strax efter 8 på morgonen. Jag är ute och tar en morgonpromenad. Jag vet inte hur mycket man hörde. Jag hade en god idé om att ta en liten härlig morgonpromenad, starta vloggen medan jag går. Men vem fan vloggar och pratar när du powerwalkar? Alltså, det var ju bara flås, antar jag. Jag vet inte alls, och jag tar inte alls för någonting, känner jag bara, alltså. Jag tar inte alls för det. Jag gör det inte bara. Jag säger nej, jag tar inte på mig det. Det får stå för dig. Tjofade rittan, lej, hej. Jag ville typ egentligen prata ganska så här seriöst för en gångs skull och inte vara så jävla tramsig. Nu är klockan strax innan 9 när jag kom hem. Ja, då var jag så svettig att håret var blött. Alltså, det rann i mitt ansikte. Alltså, det forsade. Det var inte att det kom en droppe och singlade lite fint och jag kunde bara... Ooh, highlight. Nu i alla fall tänkte jag att jag skulle hämta lite kaffe. Och sen så tänkte jag jobba, eller ta tag i min jobbdag helt enkelt. Men jag tänker att jag slår ihop datorn, för här på finns konfidentiella saker, vet du, som jag inte kan visa i vloggen. Gå ut till köket tillsammans. Tanken var ju då att jag skulle vara en sån här goals youtuber som har tänkt på allt, ni vet. Tänker typ så här. Alltså, ställa upp er lite så här snyggt här i skåpet, fixa till, springa ut och sen komma gående, ni vet, som en sån här liten klippbild så här, och här kommer lilla jag, ta min kopp kaffe, filma kaffekoppen kanske så här. Så, och så kommer kannan, den har jag inte diskat. Och så heller så där fint. Jag hade redan hällt i kaffe där. Bättre lycka nästa gång, Andersson. Märks att jag inte har vloggat på tag. Jag var ju så jävla duktig på sina klippings innan, vet du. Det jag vill dock säga är, jag måste slå ett slag för mina mysiga koppar från, vad heter det? Design House Stockholm, som har gjort en Astrid Lindgren-kollektion. Jag kommer ju från Småland, Astrid Lindgren från Vimmerby, för dig som inte vet det. På de här är citat från Astrid Lindgrens sagor. Så på den här står det, var inte ängslig, jag klarar mig alltid. På koppen jag har valt idag står det, livet är en sak som man måste vara rädd om, förstår du inte det? Och sen har jag en kopp från igår, det här är inte så fräscht kanske, men jag är en vacker och genomklok och lagom tjock man i mina bästa år. Sen har jag en som det står, den som är väldigt stark måste också vara väldigt snäll. Tips, tips, tips om du letar efter kaffekopp. Tips om du letar efter kaffe, men kaffekoppar. Kaffekoppar. Så kan jag länka dem om jag hittar dem nere i infoboxen här nedan, ifall det är någon som är nyfiken på dem och tänker såhär, gud, jag vill också ha såna koppar. Nu ska vi lite mjölk, jag vet inte ens om jag har mjölk kvar. Jo, det var så lite så det knappt är ånger i, vet du. Lite mjölk i kaffe, tack, ja. Så stopp, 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 stopp. Gud. Åh, jävlar. Jag har missat en välfylld kopp. Och, hallå, en helt annan sak. När jag ändå har det på tråden, och du förhoppningsvis är kvar, så vill jag tipsa om, jag har tipsat om det här förut. Om du är som jag, en riktig kaffekärring, alltså riktig kaffekärring, och kanske jobbar hemifrån, eller är på ditt arbetsplats och dricker en satans massa kaffe, för det gör jag, och jag älskar kaffe. Tips om du blir trött på ditt kaffe, om du inte är så fancy, som bara, jag är en espresso-maskin och jag kan göra massa sån här, och jag känner små kuppen stoppar i och skjuter ut, det kanske smakar tjofadrittan lej. Om du ändå känner att du har en traditionell gammal bettan som brygger vanligt brygg, right up my alley, då är vi två. Då skulle jag tipsa dig om att ha antingen kardemumma eller kanel. Kanel brukar jag ha mer mot juletiden, för att jag tycker att kanel är en julig smak, plus att jag, alltså jag älskar ju kanelbullar året runt. Men kul att spicea upp. Det du gör då är, och jag har tipsat om det här förut, och jag vet att det var flera av er som DM'ade mig efteråt och bara, oh my god, varför visste jag inte om det här? Och typ skicka bilder på era kaffekoppar. Gör jättegärna det, DM'a mig, följ mig på Instagram om ni inte gör det. Den ligger länkad överst här i infoboxen nedan. Annars heter jag Det var min dag. Kan också söka på Jakob Andersson med K, så tror jag att jag kommer upp i sökningen. Men det jag vill komma fram till är att du öppnar filtersaken, häller i dina skopor kaffe, sen häller du det här över. Eller så kan du väl hälla det i och blanda runt. Men jag tycker det är enklare att se hur mycket det blir när man lägger det över och inte blanda runt det, för då är det rädd att den tar över fullständigt. Kaffet blir så satans gott. Själv har jag gjort kardemumma kaffe dagen till ära. Det är ju fredag och allt så. Häromdagen när jag filmat min video så kom min pojkvän hit som jag berättade, och vi käkade middag. Då hade han varit och köpt rosor och skrivit en handskriven lapp. Det tycker jag är gulligt. Jag älskar att få blommor. Det är så jävla fint. Det är så underskattat. Jag måste dock ge mig cred. Good job, Jacob. Jag är väldigt duktig på att skicka blommor. Alltså på födelsedagar, eller om någonting har hänt, positivt, negativt. Alltså du vet, att man tänker på någon, eller ja, men sådana saker. Jag är väldigt, väldigt duktig på det. Så kudos to myself. Skål, Andersson. Skål. You're doing amazing, sweetie. Men det jag ville komma fram till, det jag ville prata om förut när jag gick hem, var, jag har börjat promenera.
Jag har börjat efter en fantastiskt härlig sommar med lite för mycket vin, lite mycket bubbel, lite mycket fika, lite mycket så, alltså att det har varit lite mycket av det goda för mig själv. Så har jag känt att såhär, okej, med lite vardagsmotion. Jag jobbar hemma, jag sitter stillasittandes och hela den här biten. Att jag bara, okej, jag måste komma igång och röra på mig, få upp lite flås, bara typ rensa tankarna. Det är en ganska skön grej. Det behöver inte vara en snabb promenad, det kan vara en lugn promenad, men bara att såhär, det är ganska skönt att rensa tankarna. Antingen med en podd i öronen, ljudbok, eller ingenting alls, eller musik, you do you. Att jag bara kommer att tänka på, jag såg på nyheterna i morse, att om det var rikstäckande i Sverige eller om det var ett specifikt län i Sverige där man hade sett en tredubbling av ätstörningsproblematik bland unga. Vi har tredubblat det jämfört om det var med förra året, det hoppas jag verkligen inte, eller om det är liksom ett par år tillbaka. Hur som helst, det har tredubblats gentemot ganska nyligen. Och jag blir typ rädd, för då kom det upp just det här att de började prata om så här, problematiken kring att så här, om det har med sociala medier att göra, om vi blir så pass påverkade av det, om det har liksom ett inflytande på att unga idag mår sämre och att ätstörningar utvecklas. Så då kommer jag direkt att tänka på att så här, jag vet själv att jag har suttit och tittat på YouTube och så kommer det upp så här: what I eat in a day. Och det här är inte shade mot någon. Jag vill bara förtydliga att min kanal kommer aldrig gå ut på det. Jag kan absolut visa vad jag käkar om jag är ute och vloggar på stan eller när jag lagar mat hemma och filmar min mat, absolut. Men jag lägger ingen som helst vikt i hur mycket väger maten. Jag kommer aldrig svara på vad jag väger, för jag vet inte ens själv. Jag vet hur lång jag är. Jag är 1,97. Och det viktigaste för mig är att må bra. Alltså jag vill bara må bra. Jag vill känna mig pigg, jag vill känna att jag mår bra. Och jag gör det på mitt sätt, och vissa gör det med att träna så här många gånger i veckan, eller vissa tränar inte alls, eller vissa tar en promenad, vissa springer, vissa, men allt däremellan. Jag blir bara så rädd av det faktum att jag, eller någon av dem jag följer och älskar, att vi skulle ha typ en negativ inverkan kring människors syn på mat eller på våra kroppar. Och det gör mig så ledsen att då tänka att så här, när någon frågar om en what I eat in a day, det kanske är såhär, jag är supernyfiken, men det är också en extrem trigger för så många. Och det räcker typ inte med att gå ut och säga såhär, det finns en risk att det här i början av en video, att så här, triggervarning, det här handlar om mat eller vad jag äter på en dag, men det är vad jag äter. Det spelar liksom ingen roll. Det är faktum av att du börjar prata om det. Och säg att du sitter en kille, tjej, han, hon, hen som kollar på den här personen, och det är kanske min absoluta favorit-youtuber, min största förebild i livet och den jag ser upp till. Att då, alltså, att då publicera vad du äter, oavsett hur lite du vill att det ska påverka och vara, att det inte ska vara liksom något negativt och du vill ingenting illa. För det vill jag inte tro att någon influencer vill. Ingen vill sina följare illa. Inte av dem som jag följer och älskar i alla fall. Det kommer att påverka den här personen ändå. Hur mycket du än lägger en sån disclaimer där du bara säger, det är inte meningen att. För att börja mäta mat eller visa att så här, jag äter en halv kycklingfilé och jag äter broccoli och inget av det här och inget av det här och ingenting av det här, kommer att trigga någon. Och kommer säkert vara så här, men gud, han eller hon eller den eller det äter ju så här, jag måste kanske också göra det, för han eller hon eller den eller det är så här smal, jag vill också vara smal. För att vi kan inte komma undan det faktum att än idag 2020 så pratar vi om att vara smala. Idealet, eller att vara snygg, är att vara smal, enligt idealet. Och jag är så, jag vill bara, jag vet inte vad jag vill säga med det här, för att det är absolut ingen shade mot någon annan, men jag är bara så himla rädd att jag vill inte ha den påverkan på någon. Och jag vill bara förtydliga att så här, när jag visar mat, jag kommer aldrig att göra en what I eat in a day. Jag kommer aldrig prata om träning på min kanal. Absolut att jag kan filma när ut och ta en promenad, men för mig är det så här, för mig återigen, det är vardagsmotion, att jag rör på mig eller att jag går mellan olika stationer. Till exempel, jag har inte haft ett SL-kort, alltså ett tunnelbanekort, eller vad säger man, kommunaltrafikskort i Sverige. Alltså nu är det mycket med hjärna. I Stockholm sen i mars. Sen pandemin bröt ut så har inte jag åkt kommunalt. Nu har jag gått, eller så har jag faktiskt använt min bil. Och åkt en hel del Voi, by the way. Elsparkcykel, jag vet inte om ni såg den där inne. Det är min pojkväns sparkcykel, elsparkcykel, som han fick i födelsedagspresent av sin mamma och pappa, som han lämnade kvar så att jag kan ta den till honom ikväll. Vilken hjälte han är. Ding ding, blommor och elspark. Han vet hur man fångar mig. Men det jag vill säga var bara typ att jag kommer liksom inte bli den som pratar om det. Jag kommer absolut visa mat, vad jag äter och dricker och vad jag pysslar med. Men jag kommer liksom inte fokusera på hur mycket av någonting, eller hur lite av någonting, eller vad jag exkluderar, eller vad jag lägger till och vad jag tar bort. Alltså, fetthalter och fan och hans moster. Jag känner bara så här, fan, livet är så kort ändå, att om jag typ kan skänka någon en liten stund som tittar på min video här idag, eller igår, eller en annan dag,
att känna att så här, gud vad jag bara tänkte på någonting annat, eller vad det här var feel good, eller vad jag mår bra av det här, så alltså, fan, då har ju jag fyllt hela mitt syfte med varför jag vill göra YouTube. Jag vill dela med mig mina tankar, och här är en sån tanke som jag, det bara slog mig idag när de pratar om en tredubbling av ätstörningsproblematik i Sverige bland unga, och att det är liksom i åldrarna typ redan från så här 8 år. Alltså när jag var 8 år visste jag knappt vad liksom fetthalt i mjölk var. Jag visste att det fanns en grön mjölk, en blå mjölk, en röd mjölk, och det fanns, alltså du vet så här, det var typ det jag visste. Jag visste ingenting om att vara smal eller snygg eller fin. Jag såg förmodligen ut som skit baserat på att det var säkert en mismatch av kläder, håret stod åt alla håll, och alltid brydde mig om liksom vad så här, vart ska jag bygga min koja. Plus att jag gick igenom en annan typ av uppväxt med mobbning sen jag var 6 år. Så att jag hade kanske inte jättemånga vänner, utan hade kanske mycket tankar kring det, och mådde ju inte speciellt bra kring att jag hade ingen att leka med de här jävla pinnarna med. Men jag lekte i skogen själv då, eller jag försökte vara med på alla sätt som jag kunde, för att jag tyckte ju att jag dög, eller att jag var en bra människa och ville bara vara med, för jag ville också bara ha kompisar. Alltså det var liksom mina bekymmer, och det var ju mycket såklart, det ska man inte underskatta. Men overall, kids back in the days brydde sig liksom om det när de var 8 år, inte mat, att vara smal, kan jag ha det här, är jag snygg, är jag fin. Och det gör mig typ ledsen. Eller typ, det gör mig skitledsen. Och jag vill bara, jag hoppas någonstans att kunna vara en flykt i, om det finns någon av er här som tvivlar på er egen duglighet baserat på vad det står på en jävla våg. Jag måste sluta prata så mycket, men jag tycker att det här ämnet är viktigt. Det kom upp på nyheterna idag, och det bara slog mig liksom en tredubbling för mig, bara så här, det var skriker typ att vi alla som är på sociala plattformar måste fan ta vårt ansvar. Ta vårt ansvar, och har haft lyckan att ha någon eller några andra som gillar att titta på oss eller tycker det vi står för är bra. Vi måste fan äga vår plattform och se till att vi bidrar med positiva vibes. Nu i alla fall är klockan typ 9:02, och det är dags för mig att kicka igång min arbetsdag. Klockan är nu strax efter 5. Dags för lite parfym. Det här är en av mina absoluta favoriter, och det är nog ingen gång jag får så mycket komplimanger för hur jag doftar som när jag har på mig den här parfymen. Och jag har inte haft den på jättelänge nu, och tog på mig den igår innan jag och min pojke skulle åka hem till honom, eller gå hem till honom, och då sa han bara, gud, du har på dig parfymen du hade på dig första gången vi träffades. Jag bara, that's cute. Och vissa av er tänker att ni hämtar en spyhink och kräks för att det är lite för kärleksgulligulligt, men jag tyckte det var jättefint i alla fall. Det är gulligt, det är så död. Nu har jag i alla fall förberett mig på att åka härifrån. Han lämnade som sagt sin elsparkcykel här igår när vi promenerade hem till honom, så att jag kunde ta den idag, för att jag ska åka och möta upp min kompis Lisa. Sen ska vi hem till min pojkvän och laga mat. Han går i skolan, han pluggar på sidan av sitt heltidsjobb, och nu har de så här examineringsgrejs för någon kurs som inte hann att bli slutförd på grund av pandemin i världen. Och nu har de skola fredag och lördag. Så jag ska ta elsparken, möta upp min tjejkompis, vi ska handla. Sen ska vi ha tacomys, det blir fredagsmys. Det här blir så jävla mysigt. Så där då är man typ Lisa, the one and only. Tudelu. Vi och handlar på Ica och håller just nu på att hem till tacomys. Som sagt, pojkvännen. Jag gillar att jag säger pojkvännen, jag har nog inte sagt hans namn. David. Jag säger hela tiden pojkvännen. Min pojkvän. David heter han i alla fall. Får ni träffa om en liten stund. Och jag vill även passa på, när jag ändå har er på tråden, att säga 1000 miljoner tack för all kärlek på min senaste och den nyaste videon. Den är liksom uppe i 275 kommentarer. Det är helt sjukt. Alltså jag var ju så här, jag trodde på riktigt att det var så här, ja, det är väl 10 personer som kommer titta på mig. Det här blir kul, häng med hörni. Och sen så bara är ni där, the biggest supporters in town, och bara är så fantastiska så som ni är, och gör min dag om och om igen. Ni som står väntar och funderar på vad, Hur mycket sås vi ska ha. Ja, men det fanns bara små, så ta 2. Om det är små, får jag inte ta 2. Hon känner mig. Så jag tänker att ni får träffa David senare, när vi har kommit hem. Han har kommit hem från skolan. Så hoppas jag att han vill kika in och säga hej. Det är ju lite upp till honom hur mycket han vill vara med och mjuka upp en lite, så han får känna på livet. Tack för kärleken, det var det jag ville säga. Tack för kärleken, tack för välkomnandet tillbaka. Tack för alla DMs, alla stories ni har lagt ut och taggat mig, och sitter och bara så här rantar på ett bra sätt att jag är tillbaka och att ni har längtat och att jag har varit saknad, och ja, ni är bäst. Matvarningsprogram. Hej och välkomna.
Lisas lilla mathörna. Jaha. Ska jag lära er hur man det har jag ju. Ska jag visa hur man skär en riktig jävla... Så du inte tittar i skärmen på dig själv. Ska titta i det lilla hörnet. Måste ha närvaro i blicken. Det är bara det att kika för mycket i det lilla hörnet och kanske skär mina fingrar. Det är väldigt viktigt att veta när man skär saker. Jag ska inte skära och prata, alltså titta in i kameran samtidigt. Jag tänker bara när du tittar. När jag tittar, ja. Men det jag ska säga är att det är faktiskt viktigt nu om vi ska vara lite seriösa med hur den skär bitarna. Hur den skär. Jag tycker att det är väldigt så här obehagligt när vissa gör så stora bitar och saker som ska ta tacos. För då blir det liksom bara en stor tomat. Sen får du ta i mer. Man vill ju inte ha en tomattacos. Man vill ha en blandtacos. En blandad tacos. Ja, precis. Ja. Frågan är bara hur Jakob ska lösa kryddandet sen. Eftersom... Alltså hur löser man detta? Det här är alltså en tacokrydda för det som undrar. Men man kanske vet hur mycket det är i en tacopåse. Det går ju på den annars. When two bimbos get together. Ja, den var lustig. Den var lustig. Men, ja, det kommer bra. Ska slänga ett jättaco på dem i den nästa? Vem? På den där Tommy's. Ja, tänk, kommer jag titta på mig själv här imorgon. Jaha. Kul. Ångest. Imorgon, ja. Så du ska väl lägga ut den imorgon, hoppas jag. Ja, det är snabbt att pucka här nu för Andersson. När jag fortfarande kommer upp i fart kan han inte stanna. Nej, det är bra. Det är skjutsa på det ska han göra. Det är bara så träligt om du får feeling nu. Och så ska han sitta där och vara glad några veckor. Och sen så bara slutar du igen. Nej, men sluta. Nu ska du peppa mig. Du vill inte sänka mig. Ska peppa upp det. Ja, peppa mig lite. Peppi pepp. Så vi är hemma hos David. David har inte kommit hem än. Klockan är strax efter 7 nu. Och vi har börjat tillaga tacosen. Alltså att ha... folk som måste sitt liv. Kom hem till lagad mat och bord. Klart och redo. Det är inte klokt. Så han får väl komma och säga hej när. Jag tror han kommer bli jättelycklig. Tror du det? Det är höst nu. Du äter en tacos varje fredag. Höst. Det är alltså den 21 augusti. Och så är det typ så 30 grader idag. Men det är... Ja, men det är ju höst. Ja. Nu har vi gjort tacos i alla fall. Och som ni vet, vad... Ja, men här står hon ju. Rostad lök i of course alltid med. Och tomatketchup. Och till alla er nu som får panik och tänker att så här, är du helt... fruktansvärt dum i huvudet. Ja, ketchup lite kanske. Samma. Men det är ju lite samma sak med att ha i det här. Bara att det här är lite starkare. Det här är mild och lite mer klumpig och lite mer bitar i. Men don't come at me. Och jag tänker att om typ 3 sekunder kommer ni få se den omtalade pojkvännen. Men han gör entré på avstånd. Här har ni han. The man, the myth, the legend. Hej, vad stel. Så skit. Så har han sagt hej. Det var jag som är så van nu. Nej, jag är inte van, du vet att jag är obekväm. Jag har inget val. Så att nu ska vi hugga in i och käka. Och nu har ni fått träffa David lite fort. Vi sitter i hans lägenhet. Så, welcome to David's place. Och nu är det dags att äta mat. Nu ska vi gossipa. Klockan är nu 22:31. Och 2 kompisar till David kom spontant förbi. Vi satt på hans balkong när de kom med pizza. Och bara, kan vi komma upp till dig och äta pizza? Så de har suttit här i kanske 1,5 timme eller någonting. Så det har varit vi 2, Lisa, David och jag som har suttit här och bara haft en mysig fredag själv. Så jag tänker att jag avrundar den här vloggen. Jag tänker att den har blivit lång nog. Jag har pratat väldigt mycket idag. Och jag vill jättegärna att ni fortsätter vara aktiva i kommentarsfältet nedan. Lämna gärna frågor eller kommentarer eller idéer om videos. Så glöm inte att prenumerera på kanalen. Gilla gärna videon. Klicka gärna på den här lilla ringklockan som jag förstått att man måste göra nu för att få notiser på din telefon. Om det är så att du vill få en notis om när jag laddar upp en ny video på min kanal. Hoppas ni har tyckt om den här videon, så ses vi snart igen. Så tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye!